Vill speak real Swedish from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at swedishpod101.com. Hej, allihopa, Jag är Engla. Mårtensafton är en högtid som firas främst i Skåne i södra Sverige den 10 november. I den här lektionen kommer du få lära dig om vad Mårtensafton är och hur den firas. Vet du vad den viktigaste ingrediensen i den så kallade svartsoppan är? Vi ger svaret i slutet av den här videon. Mårten har i svenska almanackor namnsdag den 11 november. Mårten syftar på helgonet Martin av Tours, som begravdes detta datum år 397. Martin har dock namnsdag dagen innan, den 10 november, på Martin Luthers födelsedag. Fram till 1900-talet stod det Martin Luther den 10 november och Mårten Biskop den 11 november i svenska almanackor. Dock är det inte på själva Mårtensdagen som man firar utan på Mårtensafton den 10 november. Vilken eller vilka dagar som är Mårten kan variera. Helgonet Martin av Tours var ursprungligen en romersk soldat från det området som idag är Ungern. Invånarna i staden Tors vill göra honom till biskop mot hans vilja. För att slippa det ansvaret gömde han sig bland Jesen. Men Jesen kacklade och avslöjade honom vilket ledde till att han trots allt blev biskop. Man äter därför gås på Mårtensafton som straff för att det avslöjade honom. Händelsen lär ha sig den 11 november 371. På en klassisk gåsamiddag serveras svartsoppa som föret. Därefter gåsen och till sist skånsk äppelkaka som efterrätt. Den menyn skapades av krögaren på Piperska muren i Stockholm under 1850-talet. Kombinationen blev populär och övriga krögare var inte sena med att ta efter. Innan den klassiska Mårtens-menyn kom till Skåne åt man lutfisk till föret följt av själva gåsen och avslutningsvis risgrynsgröt till efterrätt. Före trodde man att om det ligger snö på Mårtensdagen så kommer det bli barmark på Andersdagen den 30 november. Och nu ska ni få svaret på quizet vi hade tidigare. Vet du vad den viktigaste ingrediensen i den så kallade svartsoppan är? Soppan lagas på gåsblod. Man behöver även buljong, sirap, starkvin, konjak, vinäger, nejlikor, ingefär och kryddpeppar. Till soppan serveras kokta äppelklyftor och katrinplommon samt gåsleverkorv och kokt gåskrås. Smaken beskrivs som en blandning av pepparkaksdeg och blodpudding. Mm. Hej allihopa! Jag är Engla. Halloween är inte en svensk högtid men har på senare tiden börjat firas även i Sverige. Halloween infaller den 31 oktober. I den här lektionen kommer du få lära dig om hur man firar Halloween i Sverige. Mm. Vet du vad trick or treat heter på svenska? Alltså när man ber sina grannar om godis. Vi ger dig svaret i slutet av den här videon. Halloween har sitt ursprung på Irland och Skottland men kom till Sverige via amerikansk populärkultur. Halloween slog igenom i Sverige under 1990-talets andra hälft. En halloweentradition bland barn är att klä ut sig i spökkostymer och gå runt till grannarna för att be dem om godis. Ungefär som påskkärringarna i Sverige gör på påsken. Det svenska halloweenfirandet omsätter varje år cirka en miljard kronor i Sverige. Det var först i början av 1990-talet som man började lansera högtiden på riktigt i Sverige. Försäljningen av halloweensaker ökade kraftigt under 1991 och spreds till Göteborg och Malmö under 1992 och 1993. 1995 blev halloweenfirandet mer allmänt i Sverige. I Sverige har halloweenfirandet blivit affärskedjornas högtid eftersom det får sälja mycket halloweenrelaterade varor såsom utklädnader och så vidare. Under 2000-talet ökade halloweenfirandet mer och mer i Sverige. Det var inte bara barn som firade utan även vuxna började ha halloweenfester. De flesta har privata fester, men även krogar och restauranger arrangerar dem ibland. Enligt en undersökning firade fyra av tio svenskar halloween år 2010. Många skolor och dagis håller halloweenfester för barnen. Halloween infördes i Sverige av butikskedjan Buttricks- när efterfrågan ökade omkring år 1984. Buttericks är en affär som säljer kläder och festsaker och är ett av Sveriges äldsta detaljhandelsföretag. Och nu ska ni få svaret på quizet vi hade tidigare. Vet du att trick or treat heter på svenska? Alltså när man ber sina grannar om godis. trick or treat heter på svenska “bus eller godis”. I Sverige är det dock inte så vanligt att man gör någon större bus när man inte fått godis. Jag är Engla. Lucia är en högtid som firas den 13 december i samband med julen. Den här traditionen härstammar från både Norden och Sicilien. I den här lektionen får du lära dig om varför man firar Lucia och hur vi gör det i Sverige. Vet du vad det kallas när man klär sig till Lucia och sjunger sånger, ger lussebullar och lägg till föräldrar och grannar? Vi ger dig svaret i slutet av den här videon. På Sicilien är Lucia ett helgon som led en martyrdöd. Hon blev arresterad av kejsar Diocletianus som förföljde kristna. Legenden säger att Lucia bar ner mat till fångarna och för att se bättre satte hon ljus på huvudet. Hon dömdes till att jobba på bordell men vägrade och frös fast i marken och gick inte att rubba. Då hällde det het olja på henne men hon gjorde sig inte illa. Till slut stack någon ett svärd i henne men hon överlevde det också. Hon dog när det gav henne den sista smörjelsen. I Sverige trodde folk att den 13 december var en farlig natt eftersom många övernaturliga makter var i rörelse och att djuren kunde tala under Lucianatten. Det finns nästan ingen koppling till helgonet Lucia med det svenska firandet och namnet på högtiden är en senare förteelse än själva firandet. I Sverige började antagligen firandet av den här dagen någonstans i Västsverige och har sedan spritt sig över hela landet. Nu för Nu tiden firas Lucia till exempel i svenska skolor, då barnen ofta får välja en flicka som Lucia, medan de andra flickorna är tärnor. Lucia klär sig i en vit klänning, har ljus i håret och ett rött sidenskärp. Lucia, tärnorna och stjärngossarna sjunger sedan luciasånger för resten av skolan. Detta kallas för att gå Lucia-tåg. Det väljs även en Lucia i varje kommun och en flicka blir Sveriges Lucia. Den första gången någon skrivit om Lucia med ljus på huvudet var år 1820 och då var det otroligt nog en manlig Lucia. Nu för tiden klär sig killar ibland ut sig till Lucia på skoj. Och nu ska ni få svaret på quizet vi hade tidigare. Vet du vad det kallas när man klär sig till Lucia och sjunger sånger? ger lussebullar och glädje till föräldrar och grannar. Det kallas för att lussa. Det är vanligt att barn klär ut sig till lucia och tärnor och kommer med lucia frukost till sina föräldrar tidigt på morgonen. Hej allihopa! Jag är Engla. Advent firas fyra söndagar före jul och varar till och med julafton. Advent är en kristen högtid. I den här lektionen får du lära dig om varför man firar advent och vad det innebär. Vet du vad ordet advent betyder och var ordet kommer ifrån? Vi ger dig svaret i slutet av den här videon. För kyrkan är advent inledningen till förberedelsetiden för att Kristus ska komma. För länge sedan i det kristna Sverige var advent en tid och man var återhållsam med mat speciellt kött. Under 1000-talet fick julfastan benämningen advent och det bestämdes att den skulle hålla på i fyra veckor. Advent förknippades även med stillhet, så bröllop förbjöds under denna tid. Man skulle även undvika att föra oväsen och utföra högljudda arbeten. Advent som vi firar idag fick sin karaktär under sent 1800-tal. Adventsljusstaken kom även den till Sverige på 1800-talet. En adventstistake har fyra ljus och man tänder ett ljus för varje adventssöndag för att räkna ner till julafton. Adventsstjärnor introducerades i Sverige på 1930-talet och är stora lysande stjärnor som hängs i fönstret. Adventsstjärnan symboliserar Betlehemsstjärnan som vägledde de tre visa männen till stallet med det nyfödda Jesusbarnet. Adventskalendern kom till Sverige från Tyskland är ett pappersark med 24 luckor som du räknar ner inför julafton. Man öppnar en lucka varje dag och bakom luckan kan det finnas en rolig bild eller någonting annat. Det finns även en kalender som är speciellt populär som innehåller choklad. Den kallas för chokladkalender. Sveriges Television har en egen adventskalender som kallas julkalendern och både finns som papperskalender och TV-program. Det sänds ett avsnitt varje dag fram till julafton och varje år är det olika program. Och nu ska ni få svaret på quizet vi hade tidigare. Vet du vad ordet advent betyder och var ordet kommer ifrån? Ordet advent kommer från latinets adventus och betyder ankomst. Många tror att advent betyder väntan. Antagligen eftersom att orden advent och väntan är ganska lika och att man väntar på Jesus. Men det är fel. Hej allihopa! Jag är Ängla. I Sverige, precis som i många andra länder, firas Alla dag. Dagen firas den 14 februari har firats i Sverige sedan runt 1960. I den här lektionen får du lära dig om var Alla dag kommer ifrån och hur den firas i Sverige. Vet du vad den vanligaste gåvan att ge på Alla dag är i Sverige? Vi ger dig svaret i slutet av den här videon. Alla dag har sitt ursprung från medeltiden då man firade helgonet Sankt Valentin i Frankrike och England. Den kallades därför också Valentindagen eller Sankt Valentinsdag. Kopplingen till romantik och kärlek uppstod antagligen genom en folklig föreställning om att fåglar i mitten av februari sökte och fann sin partner. Detta inspirerade pojkar och flickor att fundera på vem som skulle bli deras Valentin. Det vill säga vem som de skulle bli ihop med. I England och Frankrike på 1300-talet blev Valentindagen en fest för ungdomar och förälskade människor och parbildningslekar var vanliga. Det var först då som helgonet började förknippas med kärlek. Även i Sverige har seden att på lek para ihop flickor och pojkar funnits, men den traditionen var runt pingsten. Under medeltiden uppstod också en sed att skriva kärleksbrev med rimmande dikter till sin käraste och senare på 1800-talet blev utsmyckade Valentinkort populära. I Sverige har alla hjärtans dag inte firats så mycket förrän på 1960-talet där det lanserades av kommersiella skäl. Nordiska kompaniet försökte importera seden till Sverige år 1956 men det tog tid innan firandet blev mer än det hjärtformade gelégodiset. Under 1990-talet började Alla hjärtans dag uppmärksammas mer i skolorna och då tog firandet fart och har funnit sin plats som Alla hjärtans dag i den svenska högtidskalendern. På dag säljs över 4 miljoner rosor i Sverige. Framförallt efterfrågas mörkröda rosor. Men eftersom efterfrågan på rosor i världen är större än tillgången just denna dag säljs det även många mörkröda tulpaner och nejlikor då. Och nu ska ni få svaret på quizet vi hade tidigare. Vet du vad den vanligaste gåvan att ge på dag är i Sverige? Blommor är, som du kanske förstått, vanligast att ge som gåva tätt följt av middagsbjudning. Den mest uppskattade gåvan är dock just middagsbjudning. Det man minst vill ha är geléhjärtan. Mm. Hej allihopa! Jag är Engla. Farsdag firas på olika datum i alla länder, men i Sverige, Norge och Finland firas den andra söndagen i november. I den här lektionen kommer du få lära dig mer om farsdag i Sverige. Vet du vad den vanligaste presenten att ge till pappa på Fars Dag är i Sverige? Vi ger ju svaret i slutet av den här videon. Första har sitt ursprung i USA på 1910-talet då en kvinna ville hedra sin far som tagit hand om henne och hennes syskon ensam. 1924 stödde den dåvarande presidenten idén och sedan år 1966 är den tredje söndagen i juni en helgdag i USA. Farsdag är en högtid som saknar religiös grund och som ibland får kritik för att vara kommersiell. Farsdag kom till Sverige år 1931 med morsdag som förebild. 1949 bildades en nordisk kommitté med syfte att sprida farsdag. Farsdag firas i Sverige den andra söndagen i november så den inte ska ligga för nära morsdag. När sedan först kom till Sverige var det många äldre som till en början var negativa till högtiden och tyckte att man fjäskade för sin pappa. Både Fars och morsdag har även blivit kritiserade för att det utsluter barn som inte har föräldrar. Massmedier och skolor har sedan början varit viktiga för att sprida både Mors och försdag. Barn uppmuntras till exempel på skoltid göra egna gratulationskort. Morsdag och försdag firas på ungefär samma sätt men Fars Dag något enklare. Ett vanligt sätt att fira far är med frukost på sängen, med kaffe, tårta, blommor och en present. Visste du att Fars Dag inte är lika uppmärksammad som Mors Dag i Sverige och att svenskarna handlar mer presenter, blommor och så vidare till Mors Dag? Och nu ska ni få svaret på quizet vi hade tidigare. Vet du vad den vanligaste presenten att ge till pappa på Fars Dag är i Sverige? Idag är slipsen den vanligaste första och varannan pappa får en ny slips på Fars Dag. I Sverige är det dock inte så många män som behöver använda slips på jobbet eller som använder slips alls. Hej allihopa! Jag är Engla. Fetisdagen, som även kallas semmeldagen i Sverige, är rörlig och kan infalla som tidigast 3 februari och senast 9 mars. I den här lektionen får du lära dig om vad fetisdagen är och hur den firas i Sverige. Vet du vad man förr trodde det symboliserade om det tinade så att det droppade vatten från taken på fetisdagen? Vi ger dig svaret i slutet av den här videon. Fetisdagen är den sista dagen innan en längre fastaperiod med katolskt ursprung. Dagen infaller 47 dagar före påsk och är därför rörlig. Namnet fettisdag är bildat av orden fet och tisdag, där fet syftar på all god mat som brukar ätas på fetisdagen. Ordet har använts sedan år 1594 i Sverige. Före tiden innan fastan i Sverige så åt man kött eller fläsk i den mån man fick tag på det. Man risade även varandra med fastlagsris enligt en sed från 1600-talet. Det innebar att husfaden fiskade familjemedlemmarna med riset antingen på fettisdagen eller långfredagens morgon. Det skulle vara en symbolisk påminnelse om Jesu lidande. Nu för tiden har vi ingen fasta innan påsk utan firar enbart fettisdagen genom att äta semlor. Förut fanns det en bulle som kallades för hetvägg och var en bakad bulle fylld med mandelmassa. Hetväggen kom på 1700-talet medan semlan kom först på 1900-talets början. Semlan är bakad på vitt mjöl med vispgrädde och mandelmassa. Nu kallas fettisdagen oftast för just semmeldagen. Det påstås ibland att kung Adolf Fredrik dog av för många hetväggar fetisdagen år 1771. I verkligheten dog han av ett slaganfall efter en enorm måltid. Många tyckte dock att fetisdagen borde förbjudas eftersom den begått ett kungamord. Och nu ska ni få svaret på quizet vi hade tidigare. Vet om vad man förr trodde det symboliserade om det tinade så att det droppade vatten från taken på fetisdagen? Korna skulle de mjölka bra under sommaren och lika stora som vattendropparna var skulle sädeskornen bli. Hej allihopa! Jag är Ängla. Att avsluta gymnasiet kallas för att ta studenten. När det är och hur man firar det varierar i Sverige men tidpunkten är oftast i slutet av maj eller början av juni. I den här lektionen får du lära dig om hur man tar studenten i Sverige. Vet du hur många år den vanliga gymnasieutbildningen i Sverige är? Vi ger dig svaret i slutet av den här videon. Begreppet att ha studenten kommer från tiden då gymnasieutbildningen i Sverige avslutades med studentexamen. Vanligen bar pojkarna sin studentmössa en månad efter tills det ryckte in i lumpen. Efter 1968 avskaffades studentexamen i Sverige vilket gjorde att studentfirandet under 1970-talet blev mindre. Sedan 1980-talet har dock studentfirandet ökat. Hur man firar denna dag varierar runt om i Sverige. Vanligast är att studenthändelserna inleds i april med mösspåtagning, dagen då man för första gången får ta på sig sin studentmässa. Studenterna brukar också arrangera studentskivor som inleds med en finare middag där även familj och lärare är välkomna. Efter middagen börjar den riktiga festen. Oftast har man ett tema och maskerad. På en del ställen håller man en finare bal istället. På själva avslutningen i maj eller juni delas stipendier ut. Rektorn brukar hålla tal och eleverna sjunger avslutningsvis studentsången. Studentavslutningen på skolan avslutas med ett så kallat utspring då studenterna lämnar skolan. Oftast hoppar eleverna på lastbilsflak som är dekorerade med björkris, och lakan med texter eller klassnamn. Från lastbilen spelas hög musik och studenterna dansar, sjunger och åker runt genom staden. Det är i normala fall inte tillåtet att åka på flak, men är vissa krav uppfyllda är det tillåtet vid korta, tillfälliga transporter, till exempel vid studentfirande. Man måste även anmäla färdväg till polisen. Och nu ska ni få svaret på quizet vi hade tidigare. Vet du hur många år den vanliga gymnasieutbildningen i Sverige är? Gymnasieutbildningen i Sverige idag är treårig. År 1994 blev alla gymnasieutbildningar, även yrkesförberedande utbildningar, tre år istället för två år som det varit tidigare. Jag är Engla! I många länder firas morsdag. Sverige är inget undantag. I Sverige firas morsdag den sista söndagen i maj. I den här lektionen får du lära dig om hur traditionen kom till Sverige, hur den firas där och mycket mer. Vet du vad mammorna i Sverige helst vill få i present på morsdag? Vi ger dig svaret i slutet av den här videon. Morsdag firas den sista söndagen i maj och dagen instiftades i Sverige år 1919 på initiativ av författaren Cecilia Bååth Holmberg efter amerikansk förebild. Det är en typisk dag för det framväxande välfärdssamhället under 1900-talet då flera högtidsdagar skapades. Samhället på den tiden byggdes kring kärnfamiljen och på den här dagen ville man uppmärksamma just modern i denna kärnfamilj. Det delades ut ett litet häfte år 1920 med ett antal instruktioner om hur mors dag kunde firas. Bland annat stod det att man kunde hissa den svenska flaggan, barnen kunde sjunga för morden på morgonen, få frukost på sängen och blommor. Mor kunde även få vila från allt hushållsarbete. Ledighet från hushållsarbetet vid början av 1900-talet var ovanligt för en kvinna, vilket gjorde dagens symbolik extra stark. Det tog dock ganska lång tid innan morsdag firades i stor utsträckning i Sverige. Personer är födda på tidigt 1900-tal och deras barn firade inte dagen på samma sätt som idag. Det var många som trodde att dagen bara hittades på för kommersiella syften, för att affärer skulle få sälja mer. Nu för tiden firas morsdag ungefär som den var tänkt att firas när den först kom till Sverige, med en gåva och frukost på sängen. Anledningen till att Sverige firar morsdag senare än de flesta andra länderna sägs bero på att det är större chans att man kan gå ut och plocka blommor och ge till sin mamma. Och nu ska ni få svaret på quizet vi hade tidigare. Vet du vad mammorna i Sverige helst vill få i present på morsdag? Enligt en undersökning 2010 ville mammorna helst slippa laga middag. Det man helst ville ge bort var dock blommor. En middag kom först på andra plats. Jag är Engla. I Sverige firar vi julafton och inte juldagen. Så dagen alla barn och kanske vuxna längtar till är den 24 december. I den här lektionen kommer du få lära dig om julafton i Sverige och vad vi gör när vi firar den. Vet du vad det första tomten säger när han kommer hem till en svensk familj på julafton är? Vi ger dig svaret i slutet av den här videon. I Sverige är det tradition att fira jul med familj och släkt. Det är vanligt att hela släkten samlas runt tolvtiden för att äta en gemensam jullunch. Jullunchen brukar bestå av bland annat risgrynsgröt och mackor med julskinka. Det är heller inte ovanligt att man äter jullunchen först och sen samlar släkten. Man gör lite som man vill. Efter lunch klockan 15.00 börjar klanka på TV. Varje julafton sedan 1960 har samma kalanka program sänts i svensk TV och har blivit en klassiker. Varje år hamnar programmet i topp 5 över de mest sedda TV-programmen under året. 2012 var det hela 3 900 000 personer som tittade. Tänk då på att Sverige bara har cirka 9 miljoner invånare. Ganska häftigt, eller hur? Efter Kalanka brukar man börja med middagen. På ett svenskt julbord brukar vi duka fram inlagd sill, potatis, prinskorv, köttbullar, Janssons Frestelse, lax med mer. Till detta dricker vi ofta julöl eller julmust. Julmust är en läsk som konsumeras vid jul och påsk. På påsken ändrar den dock namn till påskmust. Receptet är hemligt och enbart tre personer känner till de exakta ingredienserna. Efter middagen delar vi ut julklappar till varandra och ibland kom tomten. På julafton brukar en familjemedlem låtsas gå och köpa tidningen men kommer sedan tillbaks utklädd till jultomten och börjar julklappsutdelningen. Och nu ska ni få svaret på quizet vi hade tidigare. Vet du vad det första tomten säger när han kommer hem till en svensk familj på julafton är? Svaret är Ho ho ho, finns det några snälla barn här? När tomten frågat detta brukar barnen svara att de har varit snälla och sedan är de julklappar. Självklart får du julklappar även om det var det stygga. Hej allihopa! Jag är Engla. Från år 1916 har Sveriges nationaldag firats varje år den 6 juni. I den här lektionen får du lära dig om varför just den 6 juni blev Sveriges nationaldag och lite annan kuriosa kring dagen. Sveriges nationaldag är även en salutdag. Vet du vilka de andra fem salutdagarna är i Sverige? Vi ger er svaret i slutet av den här videon. Nationaldagen firas den 6 juni, bland annat eftersom det är dagen då Gustav Vasa valdes till Sveriges kung 1523 och Sverige blev ett självständigt land. Hertig Karl skrev även under den nya 1809 års regeringsform vid samma datum och Sveriges riksdag tog det första beslutet år 1973 om 1974 års regeringsform. Från början kallades dagen för svenska flaggans dag men år 1983 bestämdes det att den 6 juni även skulle betraktas som en nationaldag. Identifierandet av svenska flaggans dag kom från en man vid namn Nils Ljunggren när han tjänstgjorde inom Landstormen år 1915. Tanken var först att den skulle firas i Stockholm redan hösten 1915 men ett utomhusfirande på senhösten tyckte man inte var praktiskt så man bestämde sig för att fira svenska flaggans dag den 6 juni istället. Tanken med firandet var att samla in pengar till landstormen. Sedan år 2005 är även Sveriges nationaldagen arbetsfri helgdag. Ett skäl till att göra nationaldagen till en helgdag var att många invandrare förvånades över att svenskarna inte firade sin nationaldag. För i Sverige firas faktiskt inte nationaldagen så mycket. En del hissar den svenska flaggan, några äter smörgåstårta, men de flesta gör ingenting alls denna dagen. Det finns många som tycker att midsommarafton borde bli Sveriges nationaldag istället eftersom den dagen har sedan länge firats och varit förknippad med Sverige. Eftersom man gjort nationaldagen till en helgdag har man tagit bort annandag pingst som helgdag. Annandag pingst infaller alltid en måndag men den 6 juni kan infalla även på helgen. På så vis blir svenskarna av med en helgdag ibland. Och nu ska ni få svaret på quizet vi hade tidigare. Sveriges nationaldag är även en salutdag. Vet du vilka de andra fem salutdagarna är i Sverige? Svaret är kungens namnsdag och födelsedag. Kronprinsessans födelsedag, drottningens namnstag och födelsedag. Vid salut skjuter man 21 skott med fem sekunders mellanrum med kanon. Hej allihopa, jag är Engla. Jullov är i Sverige en två och en halv veckors lång ledighet som varar mellan slutet av december och början av januari. I den här lektionen kommer du få lära dig om julavslutningar i svenska skolor och hur svenskarna väljer att fira sitt jullov. Vet du vilka de två populäraste resemålen för svenskarna under jullovet är? Vi ger dig svaret i slutet av den här videon. Jullovet i svenska skolor brukar börja ungefär i mitten av december vanligtvis kring den 21 och pågå till början av januari. Jullovet för svenska barn och ungdomar är det näst längsta lovet efter sommarlovet. Jullovet varar mellan två terminer, höstterminen och vårterminen. När man går i högskolan ändras definitionen från jullov till inläsningsperiod. Detta innebär att man ska använda sitt jullov till att förbereda kommande termin. Terminsavslutningen inför jullovet i mitten av december kallas i Sverige ofta för julavslutning. Julavslutningar hålls ofta i klassrum och ibland i kyrkan. Ungefär 25 procent av skolorna i Sverige har julavslutning i kyrka men det blir mindre och mindre vanligt. Julavslutningen ser olika ut på varje skola. Ibland pratar rektorn inför skolan och elever uppträder. Efter det brukar barnen gå tillbaka till sina klassrum för avslutning med sin egen klass. Det är inte en lika viktig avslutning som inför sommarlovet. Sverige kan bli väldigt kallt på vintern. Det finns dock många som njuter av kyla och, och väljer att på jullovet åka någonstans och åka skidor och snowboard. Vanliga resmål är Sälen och Åre. Många stannar dock hemma och firar jul på traditionellt svenskt sätt. Många museer har speciella jullovsaktiviteter där barn kan komma med sina föräldrar och leka, vara kreativa och ha roligt. I Stockholm är det ungefär 16% som väljer att åka utomlands under jullovet medan det i norra Sverige enbart är 5% som gör samma sak. I Stockholm är medeltemperaturen i december cirka 0 grader medan den i norr ligger runt minus 15. Och nu ska ni få svaret på quizet vi hade tidigare. Vet ni vilka de två populäraste resmålen för svenskarna under jullovet är? Gran Canaria och Phuket är de två absolut populäraste resmålen. Många reser bort för att slippa julstressen och kylan. Ungefär 50 av de som ska resa utomlands åker till varmare platser än Sverige. Hej allihopa! Jag är Engla. Nobeldagen infaller den 10 december varje år och har varit en flaggdag i Sverige sedan år 1901. I den här lektionen får du lära dig mer om Nobeldagen och Alfred Nobel. Nobel testamenterade 94% av sina totala tillgångar till Nobelpriset. Vet du hur mycket det var? Vi ger dig svaret i slutet av den här videon. Alfred Nobel var mannen som uppfann dynamiten och blev väldigt rik på detta. I sitt testamente skrev han att hans förmögenhet skulle sparas i en speciell fond och att räntan varje år skulle delas ut till människor som gjort världens största nytta. Pengarna skulle delas i fem lika stora delar och delas ut i fem kategorier. Dock sa han aldrig något om Nobelpris i ekonomi eftersom det är något som Riksbanken själva tagit initiativ till senare. Att Nobeldagen infaller den 10 december beror på att Alfred Nobel, som gett namn åt dagen, dog just detta datum år 1896. Nobeldagen är den dagen då utdelningen av de olika prestigefyllda Nobelpriserna i fysik, kemi, medicin och litteratur samt fredpriset äger rum. Nobeldagen har firats den 10 december sedan de första priserna delas ut år 1901. Dagen är en officiell flaggdag och är en av de mest högtidliga och berömda festerna i Sverige. Mottagarna av priserna anländer i Stockholm några dagar innan Nobeldagen med sina närmsta familjer och stannar ungefär en vecka, kallad Nobelveckan. Pristagarna brukar också hålla föreläsningar. Prisutdelningsceremonin hålls i Stockholms konserthus där pristagarna får sina priser av Sveriges kung. Efter detta hålls Nobelmiddagen i Stockholms rådhus där den svenska kungafamiljen även är gäster. Pristagarna håller även tal under middagen. Fredspriset delas ut i Norges huvudstad Oslo och inte i Stockholm som de andra priserna. Det är dock inte klart varför Arf Nobel ville att fredspriset skulle delas ut i Norge som på den tiden var i union med Sverige. Och nu ska ni få svaret på quizet vi hade tidigare. Nobel testamenterade 94% av sina totala tillgångar till Nobelpriset. Vet ni hur mycket det var? Det var hela 31 miljoner kronor. Varje år delas pengarna lika mellan alla pristagare. År 2012 var varje pris värt cirka 8 miljoner kronor. Hej allihopa! Jag är Engla. Som ni kanske vet så firar även vi i Sverige nyår. Vi firar med familj eller vänner och avslutar med fyrverkerier för att välkomna det nya året. Nyårsafton infaller varje år den 31 december. I den här lektionen kommer du få lära dig om hur vi firar nyår i Sverige, varför vi gör som vi gör och vilka speciella traditioner som finns i anknytning till nyårsfirandet. Vet du vilka de två vanligaste nyårslöftena är i Sverige? Vi ger dig svaret i slutet av den här videon. Nyår firas väldigt olika beroende på hur gammal du är och vad dina intressen är. En familj med unga barn firar oftast tillsammans och lagar en god middag som ofta innehåller hummer eller oxfilé. Nyårsafton ska kännas så lyxig som möjligt så de vuxna brukar även dricka champagne. Efter middagen är det inte ovanligt att man spelar brädspel tillsammans, äter chips och kollar på TV. Den engelska sketchen Grevinnan och bekanten har sänts i svensk TV sedan 1976 och har blivit tradition att titta på. Om du är tonåring eller bara inte har egna barn så firar du nog hellre med vänner och bekanta och har en stor eller mindre fest. Oftast klär man upp sig i finkläder, gärna med glitter. Man måste ju vara fin inför det nya året. På nyårsafton dricks det även väldigt mycket alkohol och folk brukar bli redigt berusade långt innan tolvslaget. I båda dessa fall brukar nyårsafton avslutas med ett stort fyrverkeri. I Sverige är det tradition att skjuta upp sina egna raketer eller bara titta på andras. När klockan slagit tolv skjuter man upp sina raketer, skålar i champagne och avger sina nyårslöften. Ett vanligt fenomen är även att ge någon en nyårspuss. Som jag nämnde tidigare är det i Sverige tradition att titta på den engelska sketchen Grevinnan och betjänten på nyårsafton. Trots att den är från Storbritannien så har den aldrig visats i brittisk TV och är helt okänd där. Och nu ska ni få svaret på quizet vi hade tidigare. Vet du vilka de två vanligaste nyårslöftena är i Sverige? Svaret är att börja träna och att sluta röka. Det är vanligt att man efter nyår vill förändra sin livsstil till det bättre och bli hälsosammare och få bort de extra kilona man lagt på sig under julen. Hej allihopa! Jag är Ängla. Waffeldagen firas den 25 mars varje år. I anknytning till detta firas Marie eller Våfrudagen som den också kallas, en söndag mellan den 22 och den 28 mars. I den här lektionen får du lära dig om varför denna dag kommer att kallas för Waffeldagen och vad den handlade om från början. Vet du varför ungdomar och barn i Västsverige förr i tiden sprang barfota runt huset eller gödselstacken på just den här dagen? Vi ger dig svaret i slutet av den här videon. Waffeldagen har faktiskt en ganska rolig historia bakom sig. Från början firade man Marie dag, som även kallas vårfrudagen. Vårfrudagen har sedan i folkmund blivit till Waffeldagen, och det är därför många kallar Marie dag för Waffeldagen istället och äter våfflor på den här dagen. Waffeldagen firas dock alltid den 25 mars medan vårfrudagen alltid firas på en söndag så det har blivit lite separerade på den senaste tiden. Om den 25 mars infaller på en söndag blir alltså våffeldagen och Marie samma dag. Till kristna firar Marie eftersom det var dagen ängeln Gabriel kom ner till Maria och meddelade att hon skulle föda Guds son Jesus nio månader senare. Det här har firats sedan 600-talet. I bondesamhället inledde vårfredagen en period med intensivt vårbruk och markerade övergången mellan vinter och vår. Eftersom vårfrudagen låter ganska likt våffeldagen har svenskarna hittat på en ny tradition och äter våfflor med sylt och grädde på den här dagen. Våfflor fanns redan på medeltiden men den moderna våfflan har sitt arv från sent 1800-tal. I Sverige är det vanligt nu att köpa en färdig våffelsmet fast man gräddar våfflorna själv. Vårfrudagen förr i tiden användes även som en väderlagsrapport. Så mycket snö som det fanns på taken denna dag skulle det också finnas på marken till valborg. Och nu ska ni få svaret på quizet vi hade tidigare. Vet du varför ungdomar och barn i Västsverige förr i tiden sprang barfota runt huset eller gästhusstacken på just den här dagen? Det var för att skörden skulle bli bättre och för att undvika sprickor i fötterna under sommaren. Det är en sed där man hälsar sommarhalvåret välkommet. Hej allihopa! Jag är Engla. Valborgsmässoafton firas den 30 april och grundar sig antagligen på en hednisk högtid från Tyskland, men har under årens lopp firats av en väldigt många olika anledningar. I den här lektionen får du lära dig om varför vi firar Valborg i Sverige idag och vad Valborgsmässoafton haft för betydelse förr. Vet du vad som hände dagen efter valborgsmässoafton, den 1 maj? Vi ger dig svaret till slutet av den här videon. Förr i tiden, när kristendomen kommit till Sverige, trodde man att häxorna på valborgsmässonatten red på kvastar eller jätter, till gamla offerplatser och gjorde ofog i djävulens sällskap. För att oskadliggöra sig mot dessa dumma saker, tände människor eldar och förde oväsen. Valborgsmässoafton handlade alltså om att skydda sig från häxor och skrämma bort onda andar. Nu för tiden är det väldigt få som sammankopplar valborg med att skrämma iväg häxor. Innan kristendomen kommit till Sverige firade man våren och ljuset tände eldar för att bränna det gamla för att få plats för det nya. Sveriges vinter är väldigt lång och mörk så det var en självklarhet att fira när äntligen ljuset tittade fram. Nu för tiden brukar man göra upp en stor eld där man samlas, sjunger sånger, grilla korv och myser. Valborg är även en stor högtid för många av Sveriges och Finlands universitet och högskolor. Den 30 april sätter man på sig sin studentmössa och många event arrangeras. Vanligtvis brukar orkestrar spela och vårtal hållas. Ibland arrangeras även tävlingar. I studentstaden Uppsala äger den så kallade forskränningen rum varje år sedan 1975. Varje år samlas tusentals människor för att titta på. På hednisk tid firade man i Norden en äldre högtid som var kopplad till de döda. Gränsen mellan de leva och döda ansågs vara svagast just under den här natten. Och Nu ska ni få svaret på quizet vi hade tidigare. Vet du vad som händer dagen efter valborgsmässoafton den 1 maj? Den 1 maj brukar olika vänsterorganisationer demonstrera och hålla möten runt om i hela världen och inte minst i Sverige. Den första första maj-demonstrationen hölls i Sverige år 1890. Hej allihopa! Jag är Engla. Lucia är en högtid som firas den 13 december i samband med julen. Den här traditionen härstammar från både Norden och Sicilien. I den här lektionen får du lära dig om varför man firar Lucia och hur vi gör det i Sverige. Vet du vad det kallas när man klär sig till Lucia och sjunger sånger, ger lussebullar och lägg till föräldrar och grannar? Vi ger dig svaret i slutet av den här videon. På Sicilien är Lucia ett helgon som led en martyrdöd. Hon blev arresterad av kejsar Diocletianus som förföljde kristna. Legenden säger att Lucia bar ner mat till fångarna och för att se bättre satte hon ljus på huvudet. Hon dömdes till att jobba på bordell men vägrade och frös fast i marken och gick inte att rubba. Då hällde det het olja på henne men hon gjorde sig inte illa. Till slut stack någon ett svärd i henne men hon överlevde det också. Hon dog när det gav henne den sista smörjelsen. I Sverige trodde folk att den 13 december var en farlig natt eftersom många övernaturliga makter var i rörelse och att djuren kunde tala under Lucianatten. Det finns nästan ingen koppling till helgonet Lucia med det svenska firandet och namnet på högtiden är en senare förteelse än själva firandet. I Sverige började antagligen firandet av den här dagen någonstans i Västsverige och har sedan spritt sig över hela landet. Nu för tiden firas Lucia till exempel i svenska skolor då barnen ofta får välja en flicka som Lucia medan de andra flickorna är tärnor. Lucia klär sig i en vit klänning har ljus i håret och ett rätt sidenskärp. Lucia, tärnorna och stjärngossarna sjunger sedan lucia sånger för resten av skolan. Detta kallas för att gå Lucia-tåg. Det väljs även en lucia i varje kommun och en flicka blir Sveriges lucia. Den första gången någon skrivit om lucia med ljus på huvudet var år 1820 och då var det otroligt nog en manlig lucia. Nu för tiden klär sig killar ibland ut sig till lucia på skoj. Och nu ska ni få svaret på quizet vi hade tidigare. Vet du vad det kallas när man klär sig till lucia och sjunger sånger, ger lussebullar och glögg till föräldrar och grannar? Det kallas för att lussa. Det är vanligt att barn klär ut sig till lucia och tärnor och kommer med lucia frukost till sina föräldrar tidigt på morgonen. Hej allihopa! Jag är Engla. Kanelbullens dag firas i Sverige den 4 oktober varje år sedan 1999. I den här lektionen får du lära dig om varför kanelbullens dag firas den 4 oktober och varför dagen firas överhuvudtaget. Det vanligaste namnet för en kanelbulle är just kanelbulle. Vet du något annat namn för bullen? Vi ger dig svaret i slutet av den här videon. Kanelbullens dag är ingen helgdag i Sverige utan en årlig temadag. År 1999 fick Kate Gärdestedt, som var projektansvarig på Hembakningsrådet, uppgiften att inför Hembakningsrådets 50-årsdag komma på ett roligt sätt att fira det på och hon kom på Kanelbullens dag. Hembakningsrådet är en sammanslutning av gästtillverkare, mjöltillverkare, sockertillverkare och margarintillverkare som numera drivs av danssucker. Syftet med dagen var även att uppmärksamma bulltraditionen som finns i Sverige med speciellt fokus på kanelbullen samt att öka konsumtionen av gäst, mjöl, socker och margarin. Varför infaller kanelbullens dag just den 4 oktober då? Jo, först och främst hade hembakningsrådet startat på hösten. Det var dock viktigt att dagen inte skulle kollidera med surströmming, kräftor, äppelfestivaler och annat som finns på hösten. 1999 var den 4 oktober internationella barndagen och det tyckte Kate var en lämplig dag eftersom tanken med kanelbullens dag var att det skulle vara en omtankens dag. I Sverige uppmärksammas dagen genom reklamskyltar i butiker, restauranger och kaféer. Kanelbullens dag firas även bland svenskar i Nya Zeeland och på många orter inom Svenska kyrkan i utlandet. Kanelbullen kom till Sverige på 1920-talet har sedan dess varit ett mycket omtyckt bakverk som är enkelt att baka själv. Kanelbullar förknippas så starkt med Sverige att den presenterades som svensk specialitet i EU-projektet Café Europa år 2006. Café Europa är ett kulturellt initiativ från Österrike där varje EU-land fick presentera var sitt nationellt bakverk. Och nu ska ni få svaret på quizet vi hade tidigare. Det vanligaste namnet för en kanelbulle är just kanelbulle. Vet du något annat namn för bullen? Kanelbullen kallas även för kanelsnäcka eller kanelsnurre. De namnen är ganska logiska med tanke på kanelbullens utformning, tycker du inte? Hej allihopa! Jag är Engla. Påsken infaller någon gång mellan den 22 mars och 25 april. Den dagen vi firar mest är påskafton som infaller rördagen innan påskdagen. I den här lektionen kommer du få lära dig om svenska traditioner vid påsk. Kan du gissa hur mycket godis svenskarna åt under påsken 2010? Vi ger dig svaret i slutet av den här videon. Under påsk finns det många olika speciella dagar. En av dem är skärtorsdagen och brukar firas genom att barnen går påskkärring. Enligt gammal tradition är påskkärringen en häxa som flyger på kvast till Blåkulla under skärtorsten och återvänder på påskdagen. Så under skärtorsten går barn runt i grupp utklädda till påskkärringar och ger egenmålade påskkort och önskar en trevlig påsk till grannar och bekanta. Som tack blir de bjudna på godis. På påsken äter vi mycket, precis som på alla andra helgdagar i Sverige. På påsken äter vi ungefär samma saker som på julen fast med lax och äggen i fokus. Till skillnad från julmaten är påskmaten en smula lättare. Vad man äter brukar dock variera lite från region till region. Påskafton är påskens motsvarighet till julafton. På påskafton får nämligen barnen påskägg gjorda av papp fyllda med godis. Beroende på hur kreativa föräldrar man har får ibland barnen gå på skattjakt och leta efter dessa ägg. Det sägs att det är påskharen som kommer med äggen så då tycker barnen kanske det känns mer äkta och troligt om äggen ligger hemma i trädgården. Påskens målsvarighet till julgran är påskriset. I Sverige tar vi in björkris och klär med målade ägg och färgglada fjädrar. På offentliga platser brukar påskrisen stå utan vatten eftersom lösbräckningen kan orsaka problem för allergiker. Och nu ska ni få svaret på quizet vi hade tidigare. Kan du gissa hur mycket godis svenskarna åt under påsken 2010? Svaret är 6000 ton godis! Svenskarna äter faktiskt cirka 17 kilo godis per person och år, vilket är dubbelt så mycket som genomsnittet i EU. Det är även mest i världen. Hej allihopa! Jag är Engla. Gustav Adolfsdagen, som är en temadag och en flaggdag, firas den 6 november varje år runt om i Sverige. I den här lektionen kommer du få lära dig om vem Gustav Adolfs var och varför vi firar honom. Gustav II Adolf lät bygga ett stort skepp som på sin första färd sjönk. Vet du vad skeppet hette? Vi ger dig svaret i slutet av den här videon. Gustav Adolfsdagen firas den 6 november till minne av kung Gustav den andra Adolfs dödsdag år 1632 när han stupade i slaget vid Lützen. Detta inträffade den 6 november enligt den julianska kalendern men enligt den gregorianska kalendern var datumet den 16 november. Den gregorianska kalendern började användas i Sverige först 1753 så man har fortfarande kvar det första datumet. Gustav Adolf är känd som en kung som grundlade det svenska stormarksväldet. Dagen har firats sedan början av 1800-talet och är fortfarande populär i Göteborg eftersom att Gustav Adolf var mannen som grundade staden. I Uppsala firas dagen eftersom Gustav Adolf gav en mycket generös gåva till Uppsala universitetet. Man firar genom att äta Gustav Adolf-bakelser. Gustav adolf Bakesen bakades först av konditoriet Breitigams i Göteborg år 1906. Gustav adolf Bakesen finns inte bara i en form utan bakas i många olika versioner, gärna med kungens medaljong i choklad eller marsipan. År 2003 utlyste ett radioprogram en tävling för att förnya Gustav adolf Bakesen. Men den nya bakelsen med röd topp av hallon, fläder och svarta vinbär dekorerad med choklad slog aldrig riktigt igenom. Ofta ser man ännu olika versioner på en fyrkantig variant med den kungliga medaljongen på konditorier. Det som firar dagen mest är det som bor i Göteborg. Det som firar dagen allra minst är dock det i Skåne eftersom det var Gustav Adolf som ledde plundring och stridståg genom det dåvarande danska Skåne. Och nu ska ni få svaret på quizet vi hade tidigare. Gustav II Adolf lät bygga ett stort skepp som på sin första färd sjönk. Vet du vad skeppet hette? Skeppet hette Vasa. Det var ett av de största och tyngsta krigsfartygen i världen när det byggdes. Skeppet finns bevarat på Vasamuseet i Stockholm. Hej allihopa! Jag är Ängla. Sportlov är ett en långt lov som infaller under februari eller mars. I den här lektionen kommer du få lära dig om sportlov i Sverige, historien bakom det, när det infaller och vad man gör på det. Mm. Vet du vilken vecka sportlovet oftast är i Stockholms kommun? Vi ger dig svaret i slutet av den här videon. Sportlovet i Sverige har sitt ursprung i det så kallade Kokslovet som infördes år 1940 för att spara på uppvärmningen av skolorna. För att ge de lediga skolungdomarna meningsfull sysselsättning anordnades olika aktiviteter. Aktiviteterna fokuserades på friluftsliv och var inte sporter, antingen genom sportutövande hemma eller genom resor till de svenska fjällen. Från början var det främst meningen att barn från storstäderna skulle få möjlighet att uppleva fjällmiljön. Under 1950-talet kom andra argument som stöd för skolbarnens ledighet under slutet av vintern. På grund av risk för spridning av infektioner och sjukdomar under just den här tiden på året var det praktiskt att stänga skolorna för en kort tid. Det var fortfarande framförallt i städerna som sportlovet var vanligast men lovet började då även spridas till landsbygden. Det var först i slutet av årtiondet sportlovet fick sitt genomslag i hela landet. Sportlovet i Sverige idag varar i en vecka under februari eller mars mellan vecka 7 och 12. På orter där lovet äger rum i februari kallas lovet ofta även för februarilov. När sportlovet äger rum bestäms delvis av när påsken infaller eftersom skoleleverna vanligen har ett veckolångt påsklov. Ett år, där påsken infaller tidigt, förläggs även sportlovet tidigt under året för att sportlov och påsklov inte ska vara för nära varandra. Vissa svenska kommuner har flexibla sportlov där varje elev själv väljer vilken vecka du vill ha sportlov. Eleven får antal veckor, oftast tre, att välja mellan. Och nu ska ni få svaret på quizet vi hade tidigare. Vet du vilken vecka sportlovet oftast är i Stockholms kommun? Svaret är vecka nio. I Sverige Dela kommunerna upp sportloven så att alla inte har samma vecka. Om alla hade sportlov samma vecka skulle de svenska skidorterna och andra aktiviteter bli förfulla med folk. Hej allihopa! Jag är Ängla. Surströmmingspremiären i Sverige har sedan länge varit den tredje torsdagen i augusti. Det finns nu för tiden ingen lag om detta, men många tillverkare håller fast vid detta datum i alla fall. I den här lektionen får du lära dig om världens mest illaluktande fisk, hur den äts och varför. Mm. Vet du vilka syror som bildas när man jäser surströmningen? Vi ger ju svaret i slutet av den här videon. Surströmming är strömming som har konserverats genom jäsning. När den saltas, läggs i öppna kar och får jäsa bildas starkt luktande syror. Strömmingen läggs sedan i konservburkar. Jäsning av mat är en mycket gammal konserveringsmetod som funnits i årtusenden. Man tror att surströmmingen är en väldigt gammal rätt men att konserveringsmetoden i Sverige först blev vanlig under 1500-talet då saltbrist uppstod. Man saltade då in strömmingen med mindre salt än vanligt. Under 1800-talet började surströmmingen bli festmat. Surströmmingsfestens årliga premiär är sedan 1940 satt till den tredje torsdagen i augusti. Precis som kräftan kopplas surströmmingen gärna till föreställningen om svenskhet men också till regional identitet. Vi förknippar surströmmingen med norra Sverige där många säger sig veta hur man på riktigt sätt bör äta rätten. De senaste åren har surströmmingen testats av internationella kockar som trots lukten säger sig uppskatta denna delikatess. Surströmming luktar mycket kraftigt och smaken är salt. Den har till och med blivit utnämnd till världens mest illuktande mat. Ett sätt att äta surströmming är i en så kallad klämma. En klämma kan göras av två lika stora bitar av hårt eller mjukt tunnbröd med skivad eller mosad mandelpotatis och surströmming mellan som kläms ihop till en stor dubbelmacka som äts med händerna. Vanliga drycker till surströmming är öl och snaps, svagrika eller mjölk. Surströmming är inte tillåtet att ta med på flygplanet på grund av att burken kan explodera. Surströmmingsburkar har nu lagts till listan av farliga vapen som skjutvapen, knivar och stickvapen som förbjöds på flygplanet. Och nu ska ni få svaret på quizet vi hade tidigare. Vet du vilka syror som bildas när man jäser surströmmingen? När fisken jäses bildas propansyra, smörsyra och ättiksyra ur enkla sockerarter i fisken. Det bildas också svavelväte. Dessa syrer gör att surströmmingen luktar äckligt. Want to speed up your language learning? Take your very first lesson with us. You'll start speaking in minutes and master real conversations. Sign up for your free lifetime account. Just click the link in the description.